Hej och välkomna till en ny vlogg. Det är måndag och Ella är inte på sitt bästa humör idag. Jag har precis gjort min ordning. Vi ska till stan och handla. Det är tråkigt väder så det blev jeans och en skjorta. Sen ska jag nog sätta upp mitt hår för att jag försökte ha utsläpp nu men jag orkar liksom inte ha det i ansiktet. Det blir en låg tofs. Vi ska i alla fall till stan och jag ska byta om på Ella nu och så ska vi ta en sån här veckobild för jag tar bilder varje vecka. Så vi ska ta en 12 veckors bild, hon är 12 veckor idag, herregud. Och sen ska vi skriva handlingslista, vi måste städa ur kylskåpet lite för hyllorna är skitäckliga så vi ska torka ur kylskåpet tänkte jag. Och skriva handlingslista och sen ska vi åka och storhandla tänkte vi. Annars, det är skittråkigt väder ute som sagt. Så vi får lite se vad som händer. Kanske att vi grejer lite här hemma med lite sådana här att göra saker liksom. Men jag tänker att vi kickar igång den här dagen och den här vloggen. Se glad ut här. Hej! Nej! Nu är vi hemma igen. Jag och Marcus och cheeseburgare i bilen. Men jag köpte en caesarsallad. Jag har varit sugen på den här salladen i flera veckor nu. Den är supergod. Vi var i alla fall på typ Jula, Blomsterlandet och lite så. Och på Jula kollade vi på massa båtgrejer. Jag la upp den senaste videon igår där jag visade båten och liksom berättade att jag hade köpt båt och så. Och jag har liksom inte hunnit få eran reaktion eller vad man ska säga på det än. Så jag vet inte om ni tycker att det här är roligt. Men jag hoppas det. Vi var i alla fall på massa båtgrejer. Vi skulle liksom inte köpa någonting nu men vi har börjat så här fundera lite mer. Och vi insåg, jag tror inte att jag sa det i förra vloggen, men det finns ju en toalett. Vi insåg att den toan går rakt ut i havet. Det är liksom ett hål som tar sjövatten för att kunna spola i toan. Och sen är det ett hål där allt bara åker rakt ut. Och så vill vi absolut inte ha det. Och jag tror inte ens man får ha det så. Så vi ska sätta in typ en tank liksom. Där allt åker in i, och sen så tömmer man den ju på typ sjömackar och så. Så alltså det är lite sådana grejer vi håller på att kolla upp och liksom planera hur vi ska göra. Och sen så ska vi ju riva ut allt och testa och liksom, ja, innan vi bygger en soffa och sådär så ska vi väl se om vi tycker att det blir bra och sånt. Så vi kollade lite vad de hade och sådär. Och sen har vi bara varit och typ handlat mat. Så nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra mer idag. Vi har lite så här små grejer vi skulle behöva göra egentligen. Vi skulle behöva måla barngrinden svart. Men det är så tråkigt att göra sånt. Vi får se. Jag tänkte också att jag har börjat fundera liksom hur jag vill att båten ska se ut. Det här roliga som kommer göras om i vår säkert. Men jag har börjat kolla lite hur jag vill fixa i köket och sådär. Så jag tänkte att jag kanske ska göra typ ett litet moodboard på datorn sen. Så kan ni få se vad jag tänker. Men jag ska äta upp min sallad för jag är skithungrig. Så får vi prata lite senare. Nu har jag suttit med ett litet moodboard här till köket på båten. Jag ska visa. Men alltså först jag hade världens ryggbajsincident här. Jag filmade lite snabbt på mobilen, jag kan klippa in det. Har du bajsat? Jaha. Okej. Okay. Men ja, herregud. Men vi har det så himla bra för vi har ett stort handfat i tvättstugan. Så att nu när man är två hemma så är det nästan mycket lättare att bara lyfta ner den där och spola av henne. Så det gjorde vi, så det gick ganska smidigt. Och sen så den här kudden som man fick med twist shake badkaret. Den går också att lägga i handfatet så hon liksom kan ligga där när man tvättat av ryggen och så kan man lägga ner henne där och så tvättar man resten. Så hon fick ett litet bad spontant också. Och är supernöjd nu tror jag. Hon bajsar ju typ bara var tredje dag oftast. Och jag tror att blöjorna med i storlek nummer 2 börjar bli lite små. Men vi har inte så mycket 2 år kvar nu utan vi har köpt 3 som vi ska övergå till. Men jag tänker att medan vi använder upp 2:orna så kan ju vi faktiskt sätta på 3:orna när vi tror att det är en bajsdag. Eller vad man ska säga. Men det gick bra. Men nu ska ni få se moodboardet. Hoppas ni ser ordentligt här. Men jag tänker ju, vi pratade i förra videon om att betsa allt trä ljust. Men jag kom på att jag tror att det kommer bli svårt. För att det här är ju liksom, jag vet inte vad det är för träslag. Men jag tror att om du slipar det här så är det nog väldigt svårt att få det i en snygg ljus betsad färg. Jag tror att det är mycket lättare att slipa det här och få en snygg mörk färg. Så därför tänker jag att det får nog bli någon valnötsaktigt. Jag tycker att det som är nu är lite för rött typ. Valnöt är lite mer kallt och lite mer, ja men snyggt, jag vet inte. Skitsamma. Så jag tänker i alla fall, jag har hittat den här dekorplasten som ser ut som ett fake kakel typ. Och det tänker jag att vi ska ha på den här väggen. Så att det ser ut som en kaklad vit vägg. Och i taket här. För i taket är det också trätak. Där tänker jag att jag vill skruva fast en sån här vinglashållare. 1 eller 2 som går så. Så att man kan hänga vinglas här. Och ja, det är inspirerat från Mimmi Höglin. Så att det är därifrån jag har fått den idén faktiskt. Sen tänker jag, de här hyllorna pratade vi om. Det är 2 hyllor nu, jag vill göra en lång tror jag. Men jag kom också på att det är ganska smart att ha en vägg så man kan liksom separera grejer så att det inte allt så. Men vi får se om vi bygger nya eller om vi fixar till de här. Vi får se. Men de tänker jag ska vara i någon ljus pastellfärg. Typ den här blågröna. Jag hittade bara lite snabbt här en bild på en pastellfärg. Och jag tycker att den är så fin. Och pastellfärg hade jag egentligen tänkt främst när vi skulle ha ljust trä. Och det är väldigt inspirerat från Rebecca och Martin i deras vän. Och det sa jag i förra avsnittet också. Så att nu när jag har bestämt mig för valnöt är frågan om pastellfärg går ihop. Men jag tycker att det skulle nog kunna funka. Vi får se. Och sen ja, ska vi ju ha nya gardiner, mörkläggning, mörkläggningstyg. Och jag tror att det blir någon slags vitaktiga gardiner, typ off-white. För att dynorna och det andra tyget där inne vill jag nog ha i något beige möbeltyg. Och jag tänker vitt och beige mot valnöt blir riktigt snyggt. Sen en ny disko med ny kran, typ en vit disko. Och sen så ska vi nog bygga om bänkskivan. Det pratade vi också om lite i förra avsnittet. För den här bänken kan man lyfta upp så här för att komma åt spisen. Och då kom vi på att vi gärna vill ha en man kan lyfta så. Så att man får bänkyta här. Så att man liksom kan sitta där och hacka grönsaker eller någonting. Så en ny bänkskiva av något slag. Kanske en ny spis. Om vi får plats med 2 plattor vore det guld. Men vi får se. Och sen ja, men allt det här andra trä i valnötter. Sen kylen får vi se. Jag har inte bestämt mig där. Men den är jättelätt att dekorplasta också. Så att frågan är om den blir i någon... kanske pastellfärg också. Vi får se. Vi får se. Men här är mitt första moodboard. Vad tycker ni? Jag tyckte det var jätteroligt att göra det här. Sen kommer vi ha... det här är ju till exempel ett... kryddställ, och det kommer vi ha kvar, men kanske flytta det lite hitåt, för här tänkte jag att jag ville sätta typ som, tänker små metallkrukor nästan, så att man kan ha stekspadar och sånt i som står här liksom. Och sen det här är ju superbra att ha det i förvaring så att det liksom ligger kvar på plats och det blir nog kvar. Det här är en papper, hushållspappersrulle, också superbra att ha. Sen om det sitter där eller inte, det får vi se. Men ja, jag tror det blir skitsnyggt. Jag hoppas ni tycker att det är roligt när jag visar sådär. Jag vet att ni har önskat förut att få se mycket mer liksom kring tankarna när vi inreder. Typ om vi gör om ett rum så har ni velat se lite mer från början vad vi får inspån ifrån och sådär. Så att nu tänkte jag nu göra ett moodboard så att ni också kan se hur det liksom är i mitt huvud. Och sen får vi ju se. Det här kommer ju vi inte börja med förrän i vår. Men jag vill redan nu börja kolla just för att jag är så taggad. Och för att så här, har man någon grundplan nu så är det ju liksom lättare att komma på om något av det man tänker inte blir så bra eller så. Så då har vi liksom hela hösten och vintern på oss att marinera de här idéerna. Och tänka efter om det är något som måste flyttas för att det blir inte så praktiskt eller sådär. Jag tänkte att jag ska göra en sån här moodboard på toan också. För där tänker jag också att vi ska dekorplasta lite så att det ser lite ut som kakel istället för trä där inne. Och sen ja, får vi se hur vi ska göra med typ golvet och hur vi ska göra med taket. Taket var nog i det där träet jag sa om där. Och taket kanske man kan mörkbetsa också. Till valnöt. Och sen att man har typ en ljusare heltäckningsmatta på golvet. Men vi får se. Alltså vi är så taggade. Marcus är ute nu och jag tror att han försöker få igång motorn. Han vill se om den funkar. Vi har lyckats få hem ett batteri nu. Så att han kunde igår testa liksom lite el i båten. Så att han konstaterade att lamporna funkar. Och så var det något mer som han sa funkar. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men ja, kylen funkar och lamporna funkar. Vi får se hur bra kylen är. Vi måste liksom lägga in en termometer och testa. Förhoppningsvis är den bra. Annars måste vi ju köpa en ny kyl också. För att man vill ju inte heller att det drar för mycket. Och sen som ni såg på jul har vi kollat på lite solceller. För vi måste vi vill ha solceller till båten. Och då frågan om vi ska ha sådana man lägger fram när man har lagt till. Och så tar man bort dem när man ska köra. Eller om vi liksom kan hitta något bra ställe på båten där man kan skruva fast det. Vad heter det? Skruva fast det liksom så att det alltid sitter. Ja, jag har inte fått era reaktioner på förra videon än. Men jag hoppas att ni är taggade på båten som vi är. Klockan är 20:05. Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Jag ska nog umgås lite med Ella och kanske prata lite med henne innan hon vill sova igen. Och ja, vi får se. Jag orkar nog inte måla den där grinden svart. Jag orkar inte sätta på mig målarkläder och liksom hålla på. känner jag. Ja, jag måste visa. Jag har funderat på en idé till köket som jag inte har sagt till Marcus än. Men jag tycker att vårt kök är lite sterilt typ. Vi kan kolla. Nu är det lite stökigt. Men jag tycker att det är lite sterilt. Vi vill ju ha hyllor här. Eller typ också så här vinglashållare där eller någonting. Men vi har inte vågat köra än. För att då måste vi skruva i kaklet. Och liksom ångrar vi oss sen. Då är det ju kört. Så vi är jättekluvna hur vi ska göra. Men jag hade tyckt det varit sjukt snyggt att ha någonting på väggen där. Men det jag har funderat på när man står här. Jag tycker att alltså, köket är jättefint. Men det är så beige och vitt liksom. Så att jag funderar på om man ska göra en skiva. Som man sätter såna här ribbor på. Och sen skjuter man in skivan här. Så att man har bakom kaffebryggen och det här. Här har vi liksom träribbor. Så att det blir lite mysigare stämning. Och det är bara att ta bort den skivan om man ångrar sig. Och då är kaklet kvar. Vad tror ni om det? Och det är också inspirerat av Mimmi Höglin. Som allt annat. Men deras kök är så fint. Och jag älskar att de har träribbor och så. Vi gjorde faktiskt vårt kök innan dem. Så att hela köket är absolut inte helmat från dem. Men de har ju faktiskt också beige kök. Och jag tror att de har vitt kak. Men jag vet inte. Och sen så har de här mörkbrun eller mörkträiga ribborna. Och det är så snyggt. Det blir så varmt och mysigt. Jag är skitsugen på att göra det där. Men jag har ju inte pratat med Marcus än. Så vi får se. Men om ni har en bra idé på vad man kan göra här utan att förstöra kaklet så får ni jättegärna säga till. Jag har funderat på att sätta dit typ tavlor med sån här. Det finns ju så här krokar med självhäftande tejp typ. Och då skulle man kunna sätta dit typ tavlor som är lite så här köksiga. Så det skulle ju faktiskt kunna vara någonting. Men kommentera jättegärna om ni har några tips. Oj, prosit. Prosit. Vill du säga någonting till YouTube? Inte? Va? Okej. Jaha. Oj, kom det lite kräks. Ska vi torka det? är dags att ta kväll. Klockan är 20:30. Och jag har dukat upp med lite choklad, lite cola, tänt lite ljus och ska kolla på tv. Marcus är fortfarande ute och håller på med båtmotorn. Han kom in och åt som ni såg, men sen har han varit ute. Så jag ska kolla på något som han är intresserad, typ Love Island eller någonting. Och Ella är lite så här, lite gosig. Hon har sovit så mycket idag, alltså hon har sovit typ hela dagen nästan. Och i och med klockan är 20:30, hon brukar ju sova för natten runt 9 typ. Så vi får se om hon kanske ska vara vaken en stund nu innan vi lägger henne för natten. Men jag ska hoppa ner i myskläder, öppna chokladen och kolla på Love Island blir det nog. Så nu ligger hon och ler. Så ses vi nästa gång jag uppdaterar. Det här blir ju en liten extra vlogg för er. Jag brukar inte lägga upp på tisdagar. Och det är för att jag inte la upp något förra torsdagen, tänkte jag att ni skulle få en extra vlogg helt enkelt. Så jag hoppas att ni uppskattar det. Det är inte asmånga som kollar på mina videos nu på sommaren. Jag vet att många andra youtubers också, deras statistik rasar liksom på sommaren. Och det är så konstigt för det är så många som skriver att de absolut visste titta mer på sommaren eller att man, liksom, det är då man har tid att titta på YouTube för att man har semester och sådär. Men statistiken säger verkligen inte så. Utan den har rasat för mig också. Så att, men jag publicerar ändå så får vi se. Nästa gång jag uppdaterar blir ju förhoppningsvis på torsdag om inget oväntat händer. Så glöm inte att tumma upp om ni gillar den här lilla extra vloggen. Glöm inte att slänga ner en kommentar. Om ni har något ni undrar eller vill säga eller tipsa om eller vad som helst. Och glöm inte att prenumerera framförallt. Då blir jag jätteglad. Så tack för att ni tittade. Hejdå!